alldeles nyss. Där var det också en strålande dag och jättefint. Men inte lika bra väder som här. Det var det faktiskt. Solen lyser över hela Sverige idag, förstår du väl, va? Det kan inte bara lysa i Stockholm, det är en underbar dag överallt. Och nu ska vi sjunga nationalsången. Tillsammans! Alla står!